Tycker du också att slipa sina hovknivar är jobbigt och krångligt och svårt och någonting du gärna skjuter upp? Bra, då är det precis som mig, för det gör jag ofta. Och så får de gärna såna här små tjusiga små jack i äggen också, för att det händer att det kommer grus i hoven och så repar det äggen till exempel. Så att men det är väldigt viktigt att ha vassa knivar att jobba med, för att det är en skaderisk att ha slöa knivar. Så det är därför som vi ändå måste göra det. Och då har jag ett tips här. Jag tipsade nyligen om att jag använder då Swiss Istor Sharpener Professional. Det är min räddare i nöden knivslip som jag använder till slut när jag måste. För att få ordning på äggen. Och varför jag gillar den, och jag har testat många olika brynen. Det händer någonting när man använder den här och det går fort. Och det är för att den river lite extra mycket. Den är väl kanske inte jätte skonsam mot äggen, men det är inte heller den det är heller inte en sån som man kör finliret med, utan den här använder man när man har liksom när man behöver ruffa upp en ny slipyta och få den jämn och fin. Och då kan man använda den som ett första steg för att fixa till äggen, och sen så kan man gå över till exempel ett diamantbryne och putsa den med liksom, som sista fas. Men ibland så orkar inte jag med sånt, utan jag tar bara den här, fixar till äggen och så får den gå ett tag till. Tyvärr så är det så jag hanterar mina knivar. Och det var en del som frågade mig om jag kunde visa hur jag gör. Och då får ni tänka på att jag är inget proffs, så att vill ni ha proffsråd så får ni gå till proffs och fråga. Men jag visar hur jag gör, och det har funkat för mig i tiotals år nu. Så här har vi en av mina favoritknivar, en Icar loopkniv. De finns också på Viahov. Och varför jag gillar dem är just samma sak. Det är att de är vassa när man får dem, när de är nya. De håller skärpan länge. Eftersom jag inte tycker om att slipa knivar och inte är bra på det heller, så är jag väldigt, väldigt uppskattande mot bra skärytor som håller sig vassa länge. Och är lätt att hålla vass. Så därför gillar jag den här. Och varför jag gillar loop är just också för att då får man någonting som funkar för både höger och vänster sida. Och jag gillar att jobba med loop. Det är väl bara att det är lite svårt att slipa, för man måste komma åt in i loopen. Men det här är en stor loopkniv, så att man får plats med knivslipen inne. Och jag ska visa här hur jag gör. Först och främst får man titta på var lutningen är på själva äggen. För att man måste lägga slipen i samma lutning som äggen är, samma vinkel. Så det får man titta och se till att ha bra belysning så man ser ordentligt. För det är det vanligaste misstaget, att man lägger den liksom i en fel vinkel. Så lägg den i samma vinkel som själva... Hur ska jag visa nu då? Lägg den i samma vinkel som själva äggen är. Och kolla noga. Och sen ta bara och dra med enkla tag så här. Och man behöver inte gnugga så här. Om man har lite bråttom kan man väl göra det. Men alltså, det räcker med att vara lätt på handen och bara... glider den så här. Och som ni ser nu så tar det ju stopp här, va. Så jag brukar gå åt andra hållet i nästa stund. Och så tar jag båda håll. Så dels åt det här hållet. Så jag får med mig hela vägen fram till loopen där. Och sen så går jag från andra hållet där. Och då får man sitta så här en stund och traggla lite med det. Tills man ser att det börjar att hända någonting. Äggen. Och när man, vad man ser när det börjar hända någonting, det är att det kommer som lite skägg. Det blir lite man längst ut på här ute på spetsen. Man ser att det är pyttesmått som sånt här grått damm som lägger sig längst upp. Och det är ju liksom att det har börjat lossna lite från kniven som har ställt sig upp. Så det är ett tecken på att slipningen har fungerat, om man säger så. Och Man får helt enkelt hålla på så här ett tag tills det händer någonting. Och sen när man har fått upp det här dammet som ställer sig, så kan man lägga ner det så här. Slipa tillbaka det så här åt andra hållet. Lite försiktigt. Så gör jag. Och så gör jag på ena sidan av loopen. Och sen så vänder jag på den. Och så går jag från andra hållet så här. Samma princip. Kolla vart vinkeln är på äggen. Och lägg Istor Sharpener i samma vinkel. Och slipa. Och sen från andra hållet då, såklart. Där. Då har man en väldigt, väldigt liten loopkniv.
Pitte, då vet du fan. Hur gör ni som har sådana små? Får ni plats med en sån här? Då kanske man har en sågkedjefil istället. Sån här, smalare. Och sådana brukar jag avsluta med. För att komma åt allra, allra längst ut här i toppen. Så kan det vara bra att ha en sågkedjefil. Och gå lite med så. För att få det sista längst ut. Och jag tycker ju att istor är snäppet bättre än en sågkedjefil. För jag tycker att det tar så jäkla lång tid. Och det händer inte så mycket när man använder en sågkedjefil. Men med den här så, den är mycket hårdare känns det som. Och man får mer effekt. Så jag har än så länge inte testat någon som jag tycker är bättre än Swiss Istor Sharpener på att liksom rädda mina hovknivar och fixa till dem. Det kanske är för att jag är så kass på att slipa dem för att jag kan inte hantera någon annan. Jag vet inte, men jag har lyckats bra med den här. Så nu har jag tagit in den och säljer den. Så om ni vill ha någonting som gör det lite enklare så kan jag tipsa om att köpa in den. Jag kan också tipsa om mina väldigt, väldigt bra loopknivar som jag köper in som heter Icar loopkniv. Det var dagens tips.